Vilken LP är den från? Får jag börja nu? Guld. Plötsligt. Och plötsligt så händer det något. Och då är batterierna slut? Nej, någon börjar klippa håret på den. Men det kan jag inte säga. Vänta, du märker det själv. Och då märker själv. Du är lycklig, va? Ja. Alla dina perversa lustar. Oj, oj, oj. Jag tar en plastpåse så kan jag slänga på en. Ja, jag tänkte att jag skulle bli av med den här långa i alla fall. Det är onödigt att slänga ut. Jag kanske vill spara. Smaskiga närbilder. Det är ju som att man ger ut här. Det är en ljud när jag kan se. Hela ditt hår. Njaha. Vad sa du? Jo. Ja, det här blir väl någonting man får äta upp sen. Äta upp? Nej, det skulle inte behöva. Nej, inte håret, men jag menar händer så. Wow! Finns en svart sopsäck någonstans där? Nej, men min på. Där finns det annars. Rör ingenting mer till, nu är det perfekt. Jättestyrt, men verkligen. Du måste spåra sådär smäst. Jo, jag har inte sparat för länge. Jag har inte bort en film. Nej. Men jag vill bara höra den här stragen. Ska de släta sen? Det är okej. Pervers. Det är värt. Jag ska vara en. Jag får inte.
riktigt full mitt i natten. Jag var då ett gäng. Wow. Ja, nu börjar det bli snyggt här. Fruktansvärt. Jag har faktiskt bett dig innan. Kock på chocken. Vadå, rariteten? Ja, verkligen. Dubbelraritet. Klipp inte på andra sidan nu. Nej, det borde inte göra. Men jag har lovat att jag inte ska klippa på oss. Bra, okej, det får du göra. Det är fantastiskt. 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 Det är det här har inte jag gjort. Får ni ha på att bjuda dem hit? Vadå, ska jag ta om kan du börja huvudet? Klart jag kan. Får du med det härliga ljudet? Ja. Jag har sett sådana som har gjort, som har riktigt såhär snyggt klipp så. Det är jättesnyggt, men det är skitfort. Tack. Ska vi ut här så? 15 minuters video. Vad? Nu skickar jag med en äkta lock också. Enbart. Ja, precis. Eller vadå? Signerad. Herregud, du lämnar faktiskt. Va? Pop. Som alla har. Svans. Det är otroligt det som är med de här. Detta, verkligen nästan vad jag gjort. Däremot, jag hittade den här CD-en. Vad heter den? Galen Free Person. Ja, just det. Ja, bra. Den är fint också. Verkligen bra. Ja, jag får ta lite från den här sidan också, tror jag. Det är en sån. Ska det vara en sån där lock där framme? Nej. Okej, vi kommer att prata om King, men jag vill ställa en fråga först. Vill ni guys få komma in till frågan? Ja, vi köper bok. The King of what? I don't know. The King of what? Ja, jag är jävligt orolig att jag ska klippa dem faktiskt. Jag har inte sagt det än. Nej, men herregud, det är alla nybörjande frisörers oro.
vore jävligt läckligt. Det är snälla, köp den. Du, jag har varit med om det någon gång. Ja, nästan i alla fall. Man har, försök inte nu. Man har känt det där. Aj. Det växte ut igen, örat. Nej, jag klippte inte av det, men på god väg i alla fall. Någon gång i Örebro. Den frisören, han kommer till sen. Drömmar mardrömmar. Vem har klippt dig? Så han nog. Men det gjorde ju pappa faktiskt. Nej! Jävla kameran. Klantskalle. Men vadå, det är kameran som... Kameran har företräde. Nej. Nej då. Jaha, då kan jag inte ens röra mig för ingenting. Ska du göra något? Ja, någon kunde gärna få hämta ett papper så jag kunde liksom torka av. Du kan få en servett då. Ah, okay, ja, okej. Jävligt. Du gör en magisk gest. Jaha, är det ny eller? Som var de också spelade liksom. Han hade också såhär, han hade med sig en del av det sådär. Göteborg var... Han var i skolan. Det är inte klart vad du har haft för aning. Vad? Nej, vad? Vad då för vad? Nej, att du kan klippa hår bra. Det är svårt att säga. Jag tycker det är saker. Fast jag tycker att... Det var bättre musikaliskt också. Det var inte bättre låt, men det var bättre liksom genomförd. Det är ju inte det. Ja, ja, det är, men det var ju bäst det. Ja, just det. Nu hoppar vi 10 minuter. Bara användbart till det här extrema när du vill ha ett quad-system. Ja, tänk så snyggt det kan bli. Ska vi inte hurra på den om du allihop? Körde du? Nej. Otroligt. Otroligt. Jag ska klippa dig imorgon. Otroligt. Jag kan nog komma till dig. Det var de ojämt i natten. Who's that jerk? Det var de ojämt i natten. Modulklippning. Ja, det var modulklippning. Jag har gjort den här som du har på fett. Lars. Vi hurrar för honom. Jag tycker det. Ja. Lars! Ja. Lars, okej. Vi hurrar för honom. Hipp, hipp! Hurra! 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 Tack, Milan. Det gjorde du bra. Säger han utan att sätta en spegel. Ja, det är skitsamt. Filmar nu så får du se hur det ser ut. Va? Filmen, så får du tillbaka så får du se. Nej, det är det bättre. Fan, det är bäst att se. Roliga var att se det morgon bitten. Det är nytt. Skulle du inte göra dem i skägget samtidigt, sa du? Jag tror jag häller ut det. Ja, häller ut det? Ja, då vill jag börja med skägget. Häller ut det? Jag har det. Jag kommer inte ihåg att det var en lång. Nej, på den tiden så var det inte så bra.